Med den här funktionen går det att grilla med stängd lucka. Det är perfekt när man vill tillaga tjocka skivor kött eller fisk. Man får en brynt stekyta och slipper vända maten. Välj rätt funktion och den önskade temperaturen. Ugnens övre element och bryningselement aktiveras. och Fläkten sprider värmen från grillen jämt runt maten. Fläkten ser till att maten tillagas jämnt utan att behöva vändas. Grillytan blir perfekt.